Jag tänkte att jag skulle kakla ett kök här nu. Det är som skillnad med vanligt kök, det här, eller klinker. Det här är mosaikklinker. Och det är lite så att den sitter på nätet och då får man tänka lite annorlunda. Verktygen vi behöver, det är en fogbrätte. Och då tänker man, ja, vad ska du foga? Jo, det ska jag göra. Men för att du ska få det jämnt här, så att det inte blir lite ojämnt, då måste du ha det här att trycka till. Här har vi en 6 mm kam. Det kan vara så bra. Jag vill inte ha det mer, för har man större, då kommer fixen ut här ute. Och det vill man inte ha. En annan grej här också. När snickaren gör det här så kanske inte blir 100% rakt. Och därför har jag en laser här, en snöre, eller streck och en laser. Då kan jag följa den, för det går lite ojämnt här. Så börjar jag. När man gör det här, då ska man göra med den. Det som är så bra med det här nu, att jag har en laser, det är att jag kan dra den först. Jag släpper lite här. Den är så jag inte skitar ner den. Lite till. Och en jämn yta. Det är lite klurigt det här när man lurigt här när jag tar med den här grejen, men den får man ta. Så nu drar jag ett nät. Det som är viktigt också är att man har samma vinkel hela tiden, så inte det ena stunden så och det andra stunden så, för då blir det lite ojämnt. Lite mindre här om ni ser. Mina glasen kan ju behövas. De är så gammal som jag. Trycker man till den här. Då ser man lasern här lite. Då ska jag lite högre upp. Trycka till den så det kommer in rätt. Kommer fram lite. När jag är nöjd med detta. Jag går ifrån så jag ser lite lasen. Det är rätt så bra att kunna gå ifrån lite så ser man om man har problem eller inte problem. Trycka till den här. Då har vi ett nytt här. Trycker till lite till. Så vi får jämnt.
mer fix. Ta först på den här sidan. Man verkligen trycker in den här. Ett fint. Man ska tänka på olika skarvar här. Här har vi en skarv här. Jag har fyllt den med gips. Gör man inte det så kommer det bli så här ojämnt. Och då kommer det synas med musiken. Skiftet hela vägen här, och jag tänkte jag skulle börja med hela den översta skiftet. Jag har börjat lite här, men så tänker jag på att just med musiken så är det lättare, man kan kapa av själva nätet och sätta på rätt ställe, så att säga. Så ja, nu har jag kapat till de sista bitarna och ska göra det sista här. Här fick jag ta bort dem lite här för att det är lite lätt att man kan kapa. Så fick jag göra lite så. Så, trycka till en lite till här. Så ja, nu är det bara att tvätta rent det här och så börja foga.